Tack. Hur mår Miriam Björklund? Jag mår bra. Jag mår bättre nu än i början på året när jag hade min operation. Jag är väldigt glad att vara tillbaka och man mår alltid bra i Båstad. Med tanke på det, som du sa, hur viktig blir den här tävlingen för dig? Jätteviktig och ändå liksom bara en vecka till. För att den är extremt viktig på många olika sätt. Den är väldigt motiverande, det är en väldigt bra chans. Men som sagt, förhoppningsvis nu så kan jag spela många veckor det här året och spela mycket tennis resten av året. Så att den är såklart väldigt viktig, men om det inte skulle gå vägen så är det ändå... Jag har inte spelat så mycket tävlingar i år, så att jag får vara lite snäll åt mig själv också. Just det, men vilka förväntningar ska vi ändå ha på dig? Förvänta er att jag ger en riktigt bra fight och att jag alltid kämpar. Och förhoppningsvis en vinst i alla fall. Just det. Och vad vet vi om motståndet egentligen? Jag vet att hon är en väldigt duktig tjej, högt rankad och vänsterhänt, en fighter, så att det blir en väldigt bra match tror jag, och det kommer absolut inte bli enkelt, så att jag kan förvänta mig en väldigt tuff match. Du, för de som inte vet, och de är ju rätt många som inte vet hur det är att spela inne på den här centerkorten inför svensk publik, hur är det som spelar? Det är så härligt, framförallt när publiken kommer och hejar och de kommer ut och liksom ger allt sitt stöd, det är... Man känner sig väldigt liksom... Det känns bara helt rätt. Vi får inte det här stödet någon annanstans. Så att det är en väldigt speciell vecka. Och det är väldigt, väldigt härligt att spela på den banan.